Fast den är så här långsam. Ja, men det är nog gammal White Christmas. Jag tror att det är den. Ja, men är det inte typ Bo? Nej. Har ni varit Lucia någon gång? Nej. Ingen har det? Nej. Minns ni det? Men tillbaka till skolan så här. Ja, ja. Jo, jag var bara sån... Vad heter det? Tärna. Mm. Och hade ni velat vara en sida? Nej. Det är alldeles för mycket. För att man kunde inte sjunga. Nej. Det är, eller ja. Det är mycket krav, tänkte jag. Är det inte det? Jo, för man ska ju sjunga själv och sånt. Det var därför jag... Eller, det var Johanna, den snyggaste tjejen i vår klass, blev röstad av skolan, liksom. Av vad blir det? Eller till det blir Lucia. Ja. Nej, jag har aldrig tyckt om sånt. Nej. Var du med i kören? Nej. Ja, men jag har liksom inte gått på du har inte bal varit. Eller nej. Varit på Lucia eller gillat sånt. Inte gillat sånt, ja. Spelar du in nu? Jag visste inte det. Nej! När vi har sjungit? Nej! Det är ju roligt i sig. Jaha, du så du har redan... Jaha. Nej, men det var inte den här låten, faktiskt. Ja, oj. Det är egentligen bra att veta, att inte veta när man spelar in. Det bästa inte. Jag nej, men vet nej, jag menar att det... Ibland vet inte jag. Så när vi träffas ibland... Det är bättre att inte veta. Så där. Ja. Spelar in, nej. Ibland liksom. Jaha. Det här är min favorit. Tycker du om jul, Erik? Mm, jag gillar ju mest på grund av liksom alla de här olika knäppa sakerna som vi inte har på när det var familj som inte var planerat alls. Mm. Som presenter och grejer. Mm. Liksom, jag kommer ihåg, det bästa med julen var när det blev en låg prioritet på presenterna. Mm. Det kan ju vara allting, min farsa är lite krepp så han kan liksom, han la in en toalettpapper. Mm. Som present en gång till mig. Och ibland lånade böcker från Bibban. Och det var julpresent. Så fick jag min favoritfilm. Och Bibban. På den tiden då. Nej, Hyde. Hyman. Skulle du lämna tillbaks den? Hyman Masters of the Universe. Alltså som ett skämt. Eller typ att... Han har skickat på den. Det var ju roligt. Jag fattar inte nu då, jag bara, okej, det här var bli fattiga, tänkte jag. Jag vad tänkte du då? Ha? Vad tänkte du? Jag tänkte först jag blev glad och sen bara liksom, och detta är min VHS, som man brukade titta på filmen på den tiden, VHS. Kommer du ihåg det, Amanda, var du med? Var långt tillbaka. Mm. Man tittar på baksidan så ser man liksom där, ja, man blir jättar liksom. Mm. Men jag var glad så jag visste inte riktigt, man blir så här ambivalent. Alltså, men det har vi pratat om 100 gånger, men jag gav också en julklapp till våra föräldrar som var lite... speciell. Berätta. Ja, nej, jag gav mina föräldrar ett... Oh, nej. Jag vet inte varför jag gjorde det, jag var störd. Nej, men ett sexkit. Okay. Ja. Fast jag så här hade slagit in alla var för sig så man får öppna det i rätt ordning. Då först fick typ pappa så här batong. Fick han inte sådär för lite? Jo, jag fick mamma typ någon sån här sån dammvippa-aktigt. Mm. Sen fick pappa en sån här handklova. Mm. Sen fick mamma, vad fan gav jag mamma? Jag kommer inte ihåg. Mm. Typ en sån här leksak, tärningen och sånt kanske. Ja, yes. Sex. Ett slags tärning. Och sen så fick pappa sån här sheriff. Och mamma fick någon sån här, usch. Jag köpte en sån här orgasmbok eller något sånt. Detta var förra julen. Nej. Det var många, många år sedan. Okay. Alltså då säger du nu så låter det. Ja, alltså då, jag vet inte. Jag tyckte då på den tiden att vi kunde skämta loss det så i familjen. Jag skulle nog inte göra det idag. Nej. Men uppskattar de... Jag ser inte den här vippen. Dammvippan typ bredvid det jag stängt sen. Nej, men jag vet inte om de använder den. Nej. Jag tror inte det.
Men de uppskattade, jag tyckte liksom, de tyckte det var roligt. Och så. Alltså det var lite på gränsen tror jag faktiskt att de inte tyckte det. Det var nog lite, jag tyckte det var kul, så jag fattade inte att det var obekvämt. Mm. Oh, nej. Men nu sitter jag och berättar ju. Men det är sånt jag minns och också, jag, man är på gränsen lite, man vet inte om det är allvar eller om man vet om skämtar eller sånt där. Nej. Som liten så visste inte jag heller på fashion. Nej. Jag vet inte om man är liten. Eller att vi, nej, nu, vi spenderar inga mer pengar på julklappar. Det måste inte vara att men det är roligt när man är liten, kanske man tänker så här, oj men vi är så fattiga, ja. Vi har inte råd att ge julklappar. Mm. Nej men man fattar inte när man är liten. Nej. Eller? Jag tänker så många som inte får julklappar. Eller som inte har någon som är, det är ju jättemånga som är fattiga som inte är. Nej. Så. Jag skulle aldrig ge fattigt barn, här har du jul. Jag vet inte vad nej, jag kan inte. Det var ganska smart nu. Jag vill kanske jag skulle komma ut lite och snacka med videokillarna. Ja. På ja. Det var nog en musik. Gott. Brödet är gott. Jag får precisionsångest när jag ser att micken är på. Så lägger du precis på den här dagen. Du kan lägga den där. Det är lugnt. Det går över. Det lägger sig. Mm. Ja. Den här bilden var lite rolig. Ja, den var fin. Nu när vi känner sån julstämning idag. Det var någon kompis på Instagram. Det var ju egentligen inte så roligt. Vad är det här för klänning, Johan? Jag har kept det slut där och titta. Jag hittade den på Megalopsen förra året. För 20 spänn. Det glittrar. Ska du ha den på nya? Nej, eller kanske. För att den glittrar. Mm. Välkommen till Musikhjälpen i P3. Ja. Båda systrarna här, det tog jättelång tid innan vi kunde få ihop er. Ja. Jag gillar det. Det är jättebra. Det är mitt fel. För att jag har varit sjuk hela tiden. Ja, och så. Ditt fel också. Ditt fel och ditt fel. Ja, bra. Så ska det vara. Ja. Nej, men gud. Alltså, det är svårt att få ihop sådana här saker. Jag fattar inte varför. Men äntligen är det här. Mm. Våra systrarna. Ja, Amanda. Mitt lilla kopia. Är ni väldigt lika som systrar? Alltså, tänker, men du som person? Nej, men liknande intressen och sådana grejer. Först. Intressen och så. Ja. På ett sätt är vi jättelika, på ett sätt är vi jätteolika. Mm. Så kan man nog säga. Men jo, vi är ganska lika. Jo, men det är vi. Det är vi. Alltså, det är bara så att så fort vi träffas så blir det så att vi börjar sjunga kanske. Mm. Och så skrattar vi åt det. Och sen så är det klart att vi gillar samma saker. Mm. Men sen, eftersom att jag är 4 år äldre så... Alltså, jag ligger ju steget före i vad man typ så här... Där man i livs... Vad man, nej men ni vet ju hur det är, om jag är 24 och hon är 20 så är det ju skillnad, sen när jag är 28 och du är 24. Men nu tycker jag vi växer mer och mer samman. Mm. Alltså helt, jag tycker det. Mm. Men Amanda är lite mer, hon är lite mer stadigare, hon är inte lika skrikig som jag är. Vad menar du? Hon är lite lugnare. Eller så jag är lite mer, kolla mig, kolla mig. Mm. Kolla vad fint, kolla, kolla. Så, men det är inte du. Jag vill alltid stå upp på scenen när jag var liten. Jag var alltid sån. Jag skulle alltid synas. Du har inte varit sån. Mm. Vad är det för scen du pratar om när du var liten? Nej, men skolan. Teater? Ja, men teater och skol, när man är så typ konferensier i skolan. Eller, alltså teaterapa.
Du gillar att stå på scen? Eller gillar? Ja. Det gör jag nog när jag tar mig ur min, min traumablåsa. Ja, ja. Så då gör jag det, ja. Mm. Vad är det inte du gör riktigt, va? Mm. Jag vet inte. Du är inte sån som söker bekräftelse. Det är precis som där, och du gör inte det heller. Men jag gör nog det lite ändå. Jo, men det gör du. Såklart. Men alltså, jag vet inte. Faktiskt. Jag gillar att stå på scen. Nej, det är något. Pappa. Men Amanda är lite kaxigare än vad jag är. Mm. Du är mer utåt på ett annat sätt. Du är inte lika så här rädd som jag är. Det är lite mer power i dig. På ett annat sätt tycker jag. Kanske bara nu. Som du känner så. Nej, jag har alltid känt så. Mm. Jag är nog mer obrydd. Alltså jag bryr mig inte så mycket om saker. Mm. Du är inte lika känslig på det sättet som jag. Även om du är jättekänslig också faktiskt. Mm. Mm. Alltså när vi var små. Så. Alltså jag har alltid kommit till Amanda. Ända sedan hon var liten. När jag mått dåligt. Mm. Och jag tror att Amanda får ta mycket ansvar som mellansyster. Mm. Alltså jag tror det. Mm. Så. Jag har kommit hem och när jag bodde i Göteborg, jag var kanske 19 och då var du 15. Mm. Och även alltså, så kanske yngre, jag kom hem och grät och sprang upp till Amanda. Och, mm. och även innan dess, när jag var 14 och du var 10 och jag berättade om att jag typ hånglade med en kille. Och så sa jag det till Amanda. Sen har du också ofta satt dit mig. Nej, inte ofta, men någon gång. Ja, men det gjorde jag nog. Hur menar du då? Nej, men typ när jag drack. Jo, men det gjorde jag och det tycker jag är jobbigt nu. Ja, men det när hon drack och när hon hade cigaretter. Mm. Nej, hon hade inga cigaretter. Nej. Ja, men det vet jag. Ja. Hon hade det, kommer jag ihåg. Och då var jag så här, mamma, hon har cigaretter. Mm. Men när du själv gjorde ju sådana saker också. Mm, jag gjorde det. Men jag berättade väl aldrig det för nej. Nej, men jag tänkte på det jättemycket efterhand och jag alltså jag bryr mig, jag har ju inte fått någon mening. Nej, fast jag tror att alltså jag inte så att jag jag skäms. Jag känner mig dålig liksom. Ja. Taskig. Nej, men också för att men det har också varit så att jag har behövt så himla, jag har varit med om så mycket skit. Mm. Så jag tror att jag har varit så här att det kan, allting kan inte bara handla om mig. Så la jag det på Amanda antagligen. Så här, titta Amanda, nu får ni vara sura på henne. Alltså det måste ha varit så. Ja, så gör alla syskon. Ja, jo. Precis. Jag tänkte säga så. För många jag har pratat med som har syskon har upplevt det. Mm. Det är inte ett specifikt för er. Nej. Det är kul att höra. Det är som alla har varit med om det. Mm. På något sätt och form. Liksom, den äldre har inte tagit för sig på något sätt. Ja. Och, jo, men det så är det. Det är familjen och så är det någon som är lite mer. Ja, det är väldigt spännande. Nej. Jo, men så är det för Amanda. Jag är lite mer den förståndiga på något sätt. Och jag så här. Men jag är ju det typiska mellanbarnet. Jo, men det är du. Jo, sen, det är samma sak som alltid är för alla. För dig med, Dava, jag tänker när man... vänta, är du... Jag är yngst, jag har sett massa sånt. Jag har sett massa resor. Men hur många syskon har du? Jag vet att du har en bror. Vi sju är det. Ni sju? Sju, så du har sex. Åh, ja, då är det verkligen minst. Alla har varit med om sånt. Och du är yngst? Mm. Och det måste vara speciellt, ja. Ja, massa... Gud, vad spännande. Men är inte det när man är minst? Är inte det ofta att man får mycket upp? Just det, du var tvärtom som mig. Så här var det, jag kan berätta lite kort. Ett sätt som min mamma ville fostra mig och inte tänka så att jag var favoriten var liksom ta till exempel när hon skulle servera maten. Mm. Jag fick alltid maten sist. Och den äldste fick den först. Oj. Alltså trutt. Och det var en bra tanke bakom det, så här, för att vi ska liksom värna våra äldre och så vidare. Hon fick en tradition från sin familj, men det är inte så vanligt i sådana här familjer vanligtvis att man gör så. Utan det brukar vara yngste och så vidare, eller pappan och så yngste och sånt där. Men nej, det var mer matriarkaliskt kanske. Hon bestämde när det var där, så här ska det vara. Och bra och ont kanske. Det gjordes också så att de äldre tog för sig mer.
Mm, jag det effekten så gjorde min nästa bror. Han tog ju det i sin färdighet. Ja, det är klart, det kunde han ju, eller det var ju, han hade ju bevisat för sig att... Ja. Men på ett roligt sätt, jag tar det och kollar tillbaka på det nu och liksom, alla har varit med om något liknande. Ja, ja. Liksom. Mm. Jo, men det är som när man föds och man är den äldre, nu minns inte jag detta själv. Mm. Men att man, jag, som mamma berättade, satt och tuggade i hennes öron när Amanda kom och jag var arg. Och du också som ville inte ens ha din bror kvar. Mm. Typ slänga honom i papperskorgen eller något. Mm. Jag läste, jag hittat ett brev. Som Johanna skrev till mamma när jag precis var på nypen där det står förlåt mamma. Nej, men jag var 4 år då, kan inte jag. Ja, ju, nej men det var någon 5 eller 6 eller någonting. Förlåt för att jag spottade i ansiktet. Eller förlåt för att jag slog spott. Mm. Eller någonting sånt för att jag vill visst ha man. Alltså någonting sånt. Mm. Men det är ju också jättevanligt, herregud. Många blir ju, drömmer ju mot barn, drömmer ju såhär mardrömmar när de ska få syskon, att de ska bli lämnade och... Det är säkert traumatiskt på många sätt. Ja, jag tror det. Mm. Och sen är det väl också kanske att första barnet framför allt då får ju väldigt mycket uppmärksamhet och man är väldigt överbeskyddande. Sen så kommer ett barn och då... Ja, vi får säga nej. Men att man inte är lika... Man bryr sig inte lika mycket om det andra barnet. När man inte är lika populär längre. Mm. Nej, så på, ja. Och sen kommer lillebror till slut. Mm. Och då hade han 2 starka storasystrar. Mm. Jag har en bror, va? Mm. Det visste inte jag. Nej. Jag har säkert nämnt det någon gång. Men liksom. Ja, men det, ja. Han nämner ju inte det så ofta. Han bor ju liksom i... Mm. Han bor ju i Helsingborg hemma hos mamma och pappa. Mm. Han är 21. 21, ja. Mm. Jag fyller 30 och han fyller 22 nästa år. Mm. Ah! Ja, och... 25. Och du fyller 26. Mm. Jag tycker det är gött att bli äldre. Mm. Jag med. Jag tror till och med att jag och Amanda hade perioder när vi var så irriterade på varandra. Så många när vi var små. Nej, men jag för mig att vi hade en så lång period där vi... Kan jag flytta till Sundsvall? Ja, för det var en period vi... Ni pratar inte eller? Nej, alltså jag minns inte det. Men skulle man börja gräva i det så kommer man säkert komma på det och då kommer det säkert vara... Mm. Det hade vi med. Och precis som ni säger, jag märkte också det att vi kommer varandra närmare nu faktiskt. När vi bor en bit bort från varandra. Mm. Eller jag upplever det så. Mm. Mm. Det är liksom mycket bättre på många sätt. Mm. Nu. Och sen också när man tar föräldrarna som egentligen är med i spelet på något sätt. Nej, precis. På eller man får ta ansvar själv. Ja, exakt. Men du är den enda som bor i Göteborg, eller? Alla mina syskon utom en bor i Göteborg. Och du är uppfödd här? Nej, jag är född i Bolivia. I Bolivia? Jag har åkt tillbaka flera gånger och så här. Så. Hela min släkt är där borta. Mm. Mm. Och ett syskon? Ett syskon är där borta också. Mm. Vad gör hen för Hen har jobbat för en församling, så administrativt, att undra koll, men vi liksom skypar då och då och pratar om allt annat än jobb. Liksom. Mm. Vilka syskon är det? Äldsta systern är det. Jaha. Mm. Det är lite spännande då. Äldsta systern ville inte flytta hit för att hon märkte det att hon hade redan ett liv i hemlandet, så... Hon flyttade tillbaka ganska kort efter. Hon var här ett år bara med oss. Mm. Så åkte hon tillbaka och sen tänkte hon också kanske, jag vet inte, nu i efterhand så reflekterade hon så kanske. Hon tänkte att hon kanske missat vissa saker, men samtidigt så hon ville inte ta det här ansvaret heller, vet, för att vara den äldsta systern. Nej. Äldsta syskonet, liksom, det är mycket ansvar. Mm. Liksom, liksom, mm. Då vi fick någon annan ta istället. Mm. Mm. Hur gammal var hon då? Hon flyttade tillbaka. Vänta, hur gammal är hon nu? Oh, det vet jag inte. Jag har så jäkla dålig koll på mina syskon. Men bara tänka på att ungefär, för att om du har 6 äldre syskon. Ja, min mamma fick mig när jag var 39. Det är stora gapen mellan. Ja, precis. Ja.
Så, ja precis, det stämmer ju. Typ 20, nästan 21. Så, det var 54. Kan hon då, kan inte hon prata svenska eller? Nej, jättelite. Och lite. Hej, hur mår du? Det är bra. Men hur är det nu när ni är vuxna och har, till exempel, för jag kan känna nu när jag är vuxen, jag har läst ganska många år så här, jag har känt mig så här, ensam, jag är inte det egentligen, men nu så känner jag så här, att jag vill ta tillvara på mina syskon och de få vänner som jag, alltså jag har inte många vänner, och de några få familjemedlemmar, alltså framförallt inte tänka på mamma och pappa längre, utan för min del nu måste jag fokusera på alla andra, framförallt Amanda och min lillebror, så här, att vi ska skapa vår familj. Just det. Och jag tänker hur vi är. Ja, hur är det för er? Hur är det, när snarare så här, är det skönt att ha så många syskon, eller har ni alltid varit sammanhållna, eller har det? Nej, inte alltid, men ja, vi har ganska starka band, så skulle jag säga, tolkar jag det som i alla fall, jag upplever det. Men kan du känna att det är en trygghet? Mm. Har du alltid känt dig trygg? Trygg? Nej, till en viss del har jag känt mig ganska trygg ändå. Men har varit väldigt trygg så sätt. Men ändå inte i den rollen jag har, precis som jag berättade förut, vet du, ska jag inte tro att du är någonting. Det är sista men så det, man har liksom fått brottas med sina syskon. Just för att liksom skapa sin identitet också ännu mer. Just på grund av det. Ja, just det. Det är inte så självklart. Så det har hjälpt lite grann. Just de här utmaningarna har hjälpt massa på vägen. Ja, det är klart. Mm. För du har varit tvungen till att hitta någon sorts... Ja, visst. Och liksom sen att jag jobbar med människor kanske där också kommer in i bilden. Ringa in mig själv. Liksom. Men tycker du om människor? Tycker du om att umgås med människor? Är du nyfiken på människor? Både ja och nej. Jag är helt ärlig alltså. Nej, men alltså, det är inte konstigt. Jag är likadan. Ibland kan jag liksom bara liksom, vad gör jag på det här mötet? Då tänker jag så, jag tänker högt. Liksom, jag kan ha gjort det här istället. Så jag har sådana tankar verkligen. Även när jag är väldigt vass på liksom, jag lyssnar och drar in detaljer. Och ibland så, liksom, när människor pratar så kan jag få ut det mesta och samtidigt filtrera bort det som inte behövs. Liksom, i ett samtal, en dialog, och så fastnar vissa saker som man behöver liksom jobba på som är grejer. Men jag kan tröttna och jag menar, men jag gör aktiviteter som, det märks när jag gör aktiviteter på egen hand. Så liksom, fota. Det var en av anledningarna varför jag började fota. Liksom, jag kan göra själv, jag behöver inte vara någon, jag behöver inte ringa någon. Jag är med människor konstant. Alltså, men det är vissa saker, samtidigt så kan jag tänka att det är vissa saker man måste göra, tänker jag, för att om du vill utvecklas, just när du jobbar med människor som är grejer, så tror jag liksom att korsat mig själv när det är vissa grejer. För där har tänkt på det, undrar hur vi skiljer oss där, för att jag är ganska mycket så enstörning, jag har alltid varit det sedan jag var liten. Sen skit i anledningarna, det finns det finns klara anledningar, men jag har väl slitit mig ganska mycket sedan jag var liten. Jag är seriöst nyfiken. Behöver du tid för dig själv? Vad sa du? Behöver du tid för dig själv? Jag är sån som gärna är hemma en hel helg och inte gör liksom, inte träffar någon. Gud, jag vet inte. Nej, jag vet inte. Jag har aldrig bott själv, till exempel. Nej. Jag tycker inte om att sova själv. Nej, för jag tänker att du är en sån som tycker om, alltså som... Ja, alltså rent socialt sådär så tycker jag, alltså jag kan ju vara väldigt social, men samtidigt så har jag väldigt svårt för många människor. Ja. Alltså, ja. Det är ganska svårt för alltså, de flesta människorna är ju dumma i huvudet, känns det som. Ja, precis. Ja, men typ. Nej, men alltså jag är nyfiken på att jag vill också lära känna dig mer och se hur du känner liksom. För att jag kan också känna så här att jag vill ha färre människor i mitt liv. För jag orkar inte. För det tar så jävla tid och energi och så här, lära känna för mycket. Och du vet så här som att, ja men nu har jag 100 bekanta, okej, jag ska lära känna alla och umgås med alla. Jag tycker det är så jävla jobbigt. Mm. Och det är skönt att
Alltså jag tycker om människor och det är skönt att lära känna dem, men alltså, några få. Mm. Alltså, jag vet inte, det är skönt. Ja. Mm. Alltså jag menar ju inte att jag hatar alla människor. Nej, men det är jobbigt. Nej, jag menar det allmänt. Alltså börja med en ny klass så är det typ 99% folk man inte vill umgås med. Nej. Så allmänt så. Och sen så tycker jag, samtidigt tycker jag ju om människor från olika, som har olika bakgrunder. Jag tycker inte om att ringa in människor som ska vara som jag. Så här, som ska lyssna på samma musik eller samma intressen. Jag tycker snarare det är roligt med folk som gör andra saker. Mm. Där man kan få perspektiv på. Ja, det är härligt. Ja. Eller så kan jag säga. Jag menar ju absolut inte att jag hatar alla människor. Men mer så. Ja. Nej, men jag tänker också... Ingen direkt förakt. Nej. Nej, men det kan vara svårt liksom att känna sig så här. Ja, man gillar någon. Så. Det krävs nog ganska mycket för att man ska känna sig så här lugn och det ska vara gött. Ja, trygg. Kan vara sig själv liksom. Annars är det ju så mycket så här, att man ska försöka vara någonting. Typ. Jag tänker jätteofta på det när jag pratar med människor som jag inte så här, som man inte känner sig trygg med. Mm. Jag inte känner mig trygg med att jag tänker jättemycket på hur jag är som person. Liksom. Mm. Vad jag säger, hur jag låter. Till slut tänker jag på det så mycket så att man framställs ju jättemärklig, känns det som. Så det är skönt när man träffar människor som man inte känner att man behöver vara på ett visst sätt. Mm. Eller där man inte reflekterar över hur man är. Så kanske. Mm. Ja, sen pratar jag om, nu är det en massa olika saker vi pratar. Ja, men jag tycker också det är intressant för att jag kan känna att det också finns en viss yttre press. Mm. Att man ska hinna med så mycket, man ska ha så många människor som möjligt kring sig för att man måste hinna med så mycket som möjligt för att få så mycket intryck för att på något sätt bli så här en jättebra människa och då kan jag bli stressad och då måste jag träffa nya människor och välkomna alla. Mm. Som att jag får inte lov att sitta bara så här och bara vara tyst och titta. Jag kommer ihåg att jag gjorde det när jag hade flyttat till Göteborg, att jag var väldigt så här bara. Och då var det folk som sa, hon är, gud, verkar vara en sån bitch liksom. Mm. Jag är verkligen inte det. Mm. Ah, nej. Jo, men det har jag och min terapeut kommit fram till att jag har ett monster som vill ut. Mm. Men det var inte den anledningen. Precis, man måste sortera de olika grejerna. Ja, för att jag snarare så här kan sitta och, jag tycker om att sitta och lyssna och ta in. Mm. Om man ska börja så här. Mala på. Ja, och jag gör det för mycket. Jag har gjort det för mycket så att jag har liksom totalt gått in i väggen för att jag har försökt. När jag egentligen bara borde lyssna. Det är ganska utmattande. Men jag kan förstå att människor kan tolka det som när man sitter tyst i någonstans i en social grej. Och de tar det väldigt provocerande när man bara... Ja, provocerande. Provocerande när man är bara lugn, stilla eller bara hålla käften. Mm. Vet, för då är det plötsligt så, ändrar du någonting där i det där? Mm. Du är tillbaka till det du sa, liksom, man måste liksom bygga upp någonting där. Ja, ja verkligen. Prestera någonting. Har du bara hållit käft någon gång i ett sammanhang? Förlåt, bara frågar du någonting? Ja, men har du bara hållit käft någon gång i något sammanhang? Liksom? Ja. För upplevt det? Ja, men jag tror att man kanske själv tycker att, eller det beror på, alltså om man träffar en person som jag, som man har ett möte med, då är det ju, nej det vet jag inte om jag har gjort, men kanske i större sammanhang, i något lunchrum med folk man kanske inte känner, så kanske det inte är att jag sitter och pratar för att jag inte orkar, men då, jag vet inte. Jo, men återigen så tror jag att man tänker för mycket på hur man själv är, mer än hur andra tänker att en är. Även i ett sånt sammanhang. Men nej, jag har väl inte gjort det så som ett test att typ vara tyst och se vad som händer. Nu gör jag det. Jag tycker jag. För när vi började och när du sa att vi spelade in, då kom den där du pratade om. Vad ska jag göra? Vad ska jag säga? Och måste jag vara där? Sen så började vi på något sätt bara prata om bara oss. Alltså ingen sån här jävla intervju eller något, och då blev det man släppande liksom. No, jag vet inte. Men jag tror också att det är så här när man väljer att slappna av och inte anstränga sig att prata, så tror jag att anledningen till att man börjar prata är för att man är så jävla rädd för att den andra kommer in igen på något sätt. Mm. Nej, men man öppnar upp sig när man slappnar av. Mm. Eller jag känner det att om jag ska bara sitta här
så är jag ju, alltså jag öppnar upp för att jag är mig själv. Det är skitläskigt. Mm. För det kan man ju känna vissa så här som man kan säga, ja men jag kan åka spårvagn med dig, jag behöver inte ens prata med dig, gud vad skönt. Mm, ja, precis. Det är ju gött. Det är ganska gött. Då är man ju, känner man sig ju väldigt trygg. Då är det någonting som man möter med den andra. Jo, det är väldigt sällsynt ändå. Jag vet inte om jag kanske känner samma sak. Men jag kan definitivt inte göra den här med Amanda. Då måste jag prata. Nej, jag skojar. Det kan jag uppleva ibland. Jag är där efter. Man kan bara sitta här. Det är det bara. Jag måste gå och hämta en reflex. Nu. Det börjar bli mörkt nu. Ja, precis. Det är därför. Så jag kommer tillbaka. Hola. Då är du här? Nej, alltså Elin kommer ut och cyklar efter den här grejen. Står du och glopar? Missa vad du glopar. Ja, det är jättebra paus. Vad sa du? Det är en bra paus. Tomtehus, det måste vi göra. Vad är det? Men de tror att det var för fint. Kan skissa fram en hel tomtestad som hjälper inte granen. Okej, alla lyssnare, här har ni ett tips. Ta en toapappersrulle och klipp ut ett fönster. Gör ett tak av en cirkel i mönstrat papper. Nej, mönstrat papper. Vänta nu, gör ett tak av en cirkel. Gör ett tak av en cirkel i ett mönstrat papper. Måla huset eller klä in det i fint papper. Jag fattar fan ingenting. Det är så när jag ser bilderna. Det blir den här tomten där, rita en egen tomte. Oj, man får spensera. Titta ut. Jag ska ha en sån här workshop, julworkshop. Ska du? På Rönska. Får vi komma? Vi är bara barn. Jag vet faktiskt inte. Kolla, jag ska visa. Det finns på deras hemsida. På framsidan. Är du David? Mm, ja, men lite bote. Åh, det är Berit. Nej, Astrid. Nej. Jag vet, vänta. Fitta. Fittis. Ja. Nej, Flisa. Flisa. Ja, det jag brukar säga. Fittis till min fitta. Eller, vad heter den? Kolla här. Man går in på Raskas sida. Back, det ska jag göra. Stora också, öppna. Eller är det stora, vi kanske måste kidnappa ett barn för att få gå dit. Kolla, detta gör när jag jobbar. Är det? Mm. Den här bilden. Nu är den. Mm. Men man kan inte se för att text du väljer. Ja, det är jättedumt att den texten är där. Men här står jag och har en sån här lektion. Men vad gör ni där? Vi gör figurer som vi skuggar på väggen utifrån en ny utställning som handlar om typ skuggspel och sånt. Men så ska jag ha den här. Äntligen då, vintern är tid för att mörka ljus. Under jullov tar vi vara på de två motsatserna utifrån skuggspelets dramatiska effekter. Stöter mig med som blablabla. Och det är bara för barn? Nej, det står för stora. Det står små från cirka 4 år. Gäller för alla. Okej. Ja, alltså absolut. Men nu funderar jag istället på om man ska göra mobiler. Alltså sådana som hänger. För att han har väldigt många mobiler i sin utställning. Jag ska utgå från den utställningen då. Ja, ja. Jag kan tänka mig att det kan vara ganska kul att göra mobiler. Så man får liksom en barn. Jag vill göra det. Ja, men så kan man hänga upp den liksom på sin egen. Det är kul. Kan man göra en liten mobil som hänger någonstans. Det är fint. Så ska man då liksom tänka du har julgranen? I symboler liksom. Mm. Alltså att det ska hänga ihop på något sätt. Det är kul att göra sådana grejer. Du borde hålla i workshops för vuxna också lite mer. Så vi kan gå på. För det är kul. Jag vill göra det med. Det var testbild. Rocking around.
Christmas tree and a happy holiday. Shoo-pa-doo-doo. Fast ja, det blir inte bra för då hörs jag mest. Okej. Okay. Någon som vacker röst. Fast du har det. Nej. Sjung. Jag har en jobbig röst. Nej. Egentligen borde man använda mer här. Ja, jag vet. Okej. Okej. Rockin' and rock. Christmas tree and the happy holiday. Ja, men det var... Var inte helt dumt. Nej, men det kommer från magen. Rock. Rockin' around. And rockin' and round. Christmas tree. The happy holiday. För jag stod här häromdagen och sjöng. För jag tänkte att jag skulle testa sjunga, för det är nog bra. Ja. Nej, kan du inte ta Mariah Carey så sjunga med? I wanna laugh. Nej, men det är inte hon. Nej. Nej. Jag skojar. Underneath a Christmas tree. Nej. Okej, ska vi se. Mariah. Mariah. Mariah, Mariah. No one would do life for Christmas. Something I need. I don't care about the morning. Underneath the Christmas tree, I just want you for my own. Amanda, ge till det! One for Christmas! You! I just want the life for Christmas. This is my only thing I need in life. Underneath the Christmas tree, I just need the life of the earth. Ska inte du säga någonting? Där var en tönt. Det här var väldigt cool. Ja. Hur går det med sepsaften? Han har lagt av. Är det så? Varför? För han orkar inte. Är det så? Han har ångest. Prestationsångest. Ja. Och det här vill också. Inte. Jag pallar inte skriva klart min hela. Igår pratade jag med en annan kompis som inte pallar skriva klart. Jag tror det är vanligare att man skiter i det första gången. Men det är ju värt att få det gjort. Sen. Mm. Och han fick till och med ett mail av hans lärare. Mm. Typ, det får inte säga. Han kanske har lyssnat på det här. Att han borde göra det. Ja, att han tycker att han ska bli doktorand. Att han är typ bäst. Ja, men det är du då. Mm. Verkligen. Nej, men det handlar om att ta det lättare på saker. Bara köra. Tänker jag mig själv som också har skitit i det. Fan, någon gång vill jag ju skriva klart den. Det kan få komma någon gång där det känns bra att göra. Ja, men att man ändå gör det. Jag vill ändå göra det snart när jag är uppe i det. Så. Mm. Men vi kan göra det tillsammans, Sava. Nej, så seriöst. Vi kan välja att skriva det kanske nästa termin eller någonting. Mm. Alltså man kan ju bara skriva, man skriver ju bara in sig i kursen igen och så bara skriver man liksom. Då kan vi plugga ihop.
öva på varandra. Mm. Det lät snuskigt. Mm. Jag har också. Säg inte så om min pojkvän. Då tar jag din pojkvän. David, hör du David? David. Du har redan skrivit hjärta David. David. I miss you like crazy. Even more than words can say. David, du vet väl att det är du och jag egentligen. David. Hej Erik. Hej. Tillbaka. Det är bra. Jag ska hämta den här. Hör ni det? Lyssna. Har jag träffat din flickvän Erik? Det måste jag ha gjort någon gång. Har ni gjort det? Ja. Men på Davos fest på Maniana? Hon var inte med där, tror jag. På din fest på kontoret? Nej, Elin. Nej, men det kommer jag ihåg för att det var någon som sa, jag men vet inte vem Elin är. Elin är aldrig med. Vem är Eriks flickvän? Hörde du Elin? Nej, det där var en kollega. Det var Sandy. Blond tjej. Min kompis... barndomskompis heter Sandy. Mm. Ja, men det vet jag. Eller nej, du hade en kompis som heter Sandy. Mm. Hon har två barn nu. Har hon? Mm. Där, H. Nej, men hon har faktiskt två barn. Hon känns som att hon är lycklig. Ja, det är jättefint. That bitch. That bitch. Ja, oh, titta vad stor han var. Jag har en på silver. Wow. Shit, vad flashigt. Shit, vad stor. Yes. Min kompis har en sån på väggen. Som utsmyckning. Alltså hon använder det. Men ja, den är lite mindre också. Ja. Jo, jag tänkte precis det. Ska jag ha en mindre, ska jag ha en balta. Mm. Inte balta, för det är så jävla svårt att ha. Mm. Jag glömde bort mot det. Jag har kaffe. Jag tar lite vatten då. Mm. Nej, men Sandy. Vad gör Johanna då? Johanna? Det vet jag inte. Hon har också ett hoe. That hoe. Yeah. That hoe bitch. Hennes hoe. Syster har två barn. Men nej, hon får två barn. Hon får ett till. Ja. Mm. Så unga för barn. Ja. Då har man morsa när man är 22. Det börjar bli inne. Nej, det börjar bli inne. Nej, men det börjar ju bli mer och mer. Det är dags för oss också. Mm. Att skaffa barn. Ja. Mm. Det här har varit coolt. Därför det är så många unga som skaffar barn nu. Mm. Alltså typ 20 år typ. Uff. Jag vet. Jag har kollegor som skaffar barn jävligt tidigt. Ja. Mm. Det är så. Jag vill ha barn på en gång egentligen. Det är hur mycket barn som helst. Ska vi gå och köra. Mm. Det kan inte bara vara jag, men jag upplever att det är hur mycket barn som helst just nu i Malmö. Små barn springer runt. Det är väl också vi som är i den åldern. Mm. Där man har folk som... Det ploppar ju verkligen. Plopp, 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 plopp. Ja, överallt. Mm. Jag tycker det är så mysigt. Men jag har väl barn. Har du barn, Erik? Nej. Mm. Nej, jag har ingen barn alls. Men vi tar hand om min sambos... ettåring ibland. Mm. Ja, jag brukar köra såna här övningar med den, så om du vill ha den så måste du flytta på den. Jag lägger såna här grejer. Du kan visst ha mig själv. Hårt det. Gillar du barn? Ja. Gillar du barn? Jag ser en dum fråga egentligen. Jo, men det gör jag. Så det, men inte, alltså jag gillar... De har speciellt sätt. Alltså det är en av anledningarna till att jag vill ha barn. Det är för att jag tänker mycket som barn själv. Jag känner mig så nära barn när det gäller många saker. Ibland känner jag mig som ett barn själv. Jag kan tycka det är så jävla skönt. Alltså, nej men... Alltså, faktiskt. Barn är skitcoola. Ja. Nu när jag jobbar med barn. Har du så det? Vilket sammanhang? Stick! Nej, men jag jobbar på ett museum. Ja. Hon jobbar på tre museum. Ja, men ja. Museer. Just nu? Ja. Berätta då.
Jag är så stolt över min syster. Men jag jobbar här. Jag pluggar ju. Och sen jobbar jag på Röska. Mm. Röska. Som konstpedagog. Mm. Och så jobbar jag på Strandverket konsthall. Mm. Och som håller visningar och jobbar som där. Typ. Mm. Och så jobbar jag på Göteborgs konsthall också. Som pedagog, som man kallar det. Mm. Så konstpedagog heter det. Jag tycker det låter lite töntigt, men... Mm. Det är det titeln heter. Liksom. Vad skulle du vilja att det ska heta istället? Mm. Det är svårt. Men jag vet inte. Man kan vara lite där pedagog som jag säger lite. Alla är pedagog nu liksom. Precis. Mm. Kanske något mer tydligt. Men jag tycker det låter ganska fint ändå. Ja. Eller jag fattar. Eller jag vet inte om jag fattar. Men i alla fall så jobbar jag med barn. Jag har mycket... Han säljer museilektioner. Ja. Han skriver lektioner utefter specifika utställningar som sen läggs upp på en hemsida där skolor och kommunala skolor kan boka in sig gratis. Så. Mm. Då har jag haft barn mellan typ 4 år och upp till 9, 8 typ. Mm. Och alla de är så... Ja, och de, nu har jag haft förra veckan, i 2 veckor har jag haft lågstadiet. Mm. Och de är så himla... Alltså man behöver inte säga någonting. För de bara pratar, bara öppnar sig så himla himla mycket. Man kan inte säga så här, men vad? Då finns det till exempel ett verk nu på en utställning där det är 50 huvuden som ser halshuggna ut som ligger där. Mm. Och då tycker de, alltså de säger typ det, att ja, men de har blivit halshuggna, de här personerna, de är ledsna, det är en armé av soldater, lalalala. Och de bara pratar och berättar och det är ingen fara liksom, de tycker inte det är jobbigt. Men när jag har de här visningarna för äldre människor, alltså 30, jag hade det för 30 personer, en visning en timme, och man frågar dem så här, hur upplever ni det här? Alltså ingen säger någonting. Nej. Alltså, jag kan fråga dem, men vad är det här för någonting att peka på en fotboll? Och ingen säger någonting liksom. Nej. Men det beror på hur man lägger fram frågan, jag fattar precis vad du menar. Ja, så är det ju. Att liksom, det är... Upplever de rätt eller fel fråga eller något sånt där, eller de är inte lika dumma, jag vet inte vad, de kanske tycker det är skit, men vågar inte säga att det är skit. Mm. Men barn, precis som du beskrev det, liksom, jag brukar lyssna lite extra noga när de kommer till liksom, några små trupperna, du vet, och så ser de någon sån här konstnär som har gjort en, de ska föreställa en ugn med massa baguetter som sticker ut från den här i lever, glaserat så här. Så sticker det ut liksom från en så här sten och ska det liksom föreställa något sånt där. Men så kommer en barn och säger, ah, det finns en massa bajskorv här, det sticker ut. Ja, men precis rätt, det är ju typ klockrätt, för det ser faktiskt ut som bajskorv mer än liksom baguetter. Mm. Ja, de är ju... De liksom, alltså barnen brukar ju alltid, de håller upp handen innan jag ens får fråga på en fråga. För de vill ju bara prata och berätta och dela med sig och så. Sen är det klart att det handlar jättemycket om hur, som du säger, hur man lägger fram, hur man ställer en fråga till vuxna människor. För om den är väldigt öppen så har folk svårt att ta plats. Men det är ändå otroligt mycket annorlunda. Alltså, det är så annorlunda mellan barn och vuxna. Så. Alltså, jag gick ju en kurs i somras som Amanda gick först. Första året den höll. Samtida konst. Ja, contemporary arts and philosophy. Mm. Eller, ja, något sånt. Contemporary art and philosophy. Introduction of temporary art. Ja, skitsamma. Men då handlade det egentligen, man hade varje lektion handlade egentligen om att man skulle bara sitta och prata. Precis som där egentligen. Bara, man skulle bara filosofera över allt och inget. Men det var ju verkligen, alltså det var typ det enda den kursen handlade om. Och man märkte hur läskigt det var, men där var också han, läraren, till slut så verkligen. Det spelar ingen roll vad någon säger, bara säg. Det är ingen fara. Och när man då sa någonting så, det var så skönt med honom. För att även om jag var jätterädd för att jag vågade inte säga någonting för att kanske någon dömer mig. Men även det jag sa, så märker jag att vad än någon säger så tog han det på allvar. Och sa, nej men du har rätt i det och det finns någonting bakom det du säger. Och så tog han en referens bak i historien. Och så bara kände man, shit, jag är liksom inte ute och seglar.
Men det var svårt för folk. Man märkte det, folk är så himla rädda. Mm. Det var jättekul. Vi har en annan utställning på Röska just nu. En kläddesigner som heter Ann-Sofie Back som ställer ut där. Och bland annat så har hon ställt ut för hon har byggt upp en... En fråga. Ja. Är det hon som har alla de här reklamerna ute just nu? Ja. Watch your back. Ja, med på hållplatserna och sånt där. Skriva detaljer liksom. Ja. Så hon har designat de här kläderna. Ja, ja, exakt. Som är ja. Ja. De är det ny. De är den kollektionen som är ny. Ja, precis. För att, ja, exakt. Mm. Jag vet inte om jag tänkte bara liksom, för att kanske inte andra som vet om nej. Som ni fattar. Ja, ja, men precis. Precis. Och hon ställer ut och så vann hon ett stort pris, ett av Europas största designpris på 1 miljon. Mm. Så får hon ställa ut på Röska och så har hon byggt upp som en konceptuell one pound shop typ. Mm. En affär då, alltså, som man kan shoppa i. Så det är, den har fått jättemycket uppmärksamhet, bland annat i DNs kulturredaktion. Mm. Listar så här, de 150 största kulturhändelserna och hon har liksom hamnat på den listan, eller den här utställningen på Röska hamnat på den listan, jag vet inte varför jag pratar om.